Vi tillverkar ju cellulosa för textilindustrin och det är våran bas. Ungefär hälften av det vi tillverkar idag går till våra ägare och resten säljer vi på specialområdet för olika specialapplikationer. Alltså produktionen är otroligt viktig och vi har en bra marknad idag. Tyvärr så fick vi ett haveri som ledde till att vi egentligen tappade all produktion på hela Domsjö. Otroligt olyckligt var det. Redan, vi fick det på en lördag tror jag, och redan då så gick hela organisationen igång tillsammans med våra maskinbyggare med ett antal olika alternativ. Där då lösning tillsammans med Bosch och Rexroth var den som var snabbast att komma igång igen. Och vi stod ungefär i 2 veckors tid. Hade vi valt en annan lösning så har det varit betydligt längre. Lösningen som vi valde till slut var ju då en CBM-motor med tillhörande hydraulaggregat som då levererades från Hägglunds. Vi hade underlagen klar på fredag morgon, skickades ut till olika verkstäder för tillverkning och modifieringar. Vi fick tillbaka sakerna då på lördag morgon och vi började då återmontage av drift på våran deltvätt. Det gick väldigt bra och jag menar, all rördragning och allting som skulle göras gick ju också väldigt bra. Så att det slutade ju med att vi startade ju faktiskt DD-tvätten på söndag kväll. Ja, sen uppstarten gick ju också väldigt, väldigt bra skulle jag säga. Det var inte några direkta problem i uppstartsfasen. Vi hade lite trimningsproblem men det löstes väldigt, väldigt fort. Anledningen till att det gick så otroligt snabbt är först och främst den egna organisationen skulle jag säga som jobbade dag och natt för att få till det här. Det är helt fantastiskt och tillsammans då med Andritz och Bosch då. Och anledningen var att vi hade närheten till Bosch Rexroth här i Örnsköldsvik. Var väldigt många, även andra företag som chippade in för att få till det här för Domsjö Fabriker. Oerhört stolt över att det kunde hända.